Jag borstar. Du borstar. Med Pepsodent. Han borstar. Hon borstar. Med Pepsodent. Vi borstar, ni borstar. Med Pepso, Pepsodent. Vi borstar allesammans med Pepsodent. Pepsodent. Och Pepsodent igen förresten. Det kan aldrig sägas eller användas för ofta. Borsta var morgon och borsta var kväll. Ja, ingen slarv. Det gäller att vara Pepsodentlig. Ni kommer ihåg Pepsodent.